Kändisparet Anja Persson och Filippa Rodin har två gemensamma barn och en dotter från ett tidigare förhållande. Men nu är Filippa sugen på att bli förälder igen. I sin blogg berättar trebarnsmamman att hon föreslagit för Aina att skaffa en till liten. Det är efter att ha fått psykbryt på att de andra barnen börjat växa upp. Samtidigt är Filippa förvånad över sin egen längtan och spekulerar i om det kan bero på åldersnoja. Hon minns också tillbaka på tiden då barnen var nyfödda och beskriver den lyckliga känslan av att skapa ett liv.